Precision och koordination när man utför den får inte få någon höjdförlust i själva rollen. Får vi se här om han gör en snygg... Ja, jag tror det skulle bli en ljudning. När man tävlar så är det just en massa såna här olika manövrar som man ska behärska. Det är stora problem, säger det. Det är så där.
är det mitt kort. Jag är sugen på det. Vad fan kommer det vara för plan? Om man inte missar det jättebra. Det hade varit jättesynligt. Här ska ju komma med jättebra. Det är det. Bollar i luften och se till så att organisationen tillsammans med Kjell Dahlsson i spetsen fungerar. Ja, det är verkligen imponerande och vilken entusiasm som finns här i hela organisationen och smittar av sig på alla oss som kommer hit och ska vara med och göra Flygfesten. Det är något speciellt här i Dala-Järna. Kanske är någonting i vattnet. Bullrar härligt och det är vår allas favorit. Jurgis Kairis. Tack så mycket Martin. Och här kommer Johan in med Torpen. Wow. Är det spänning? Ja, det är lätt. Inte jättesugen. Ja, det är det. Ja, du måste. Ja, det är speciellt.